Hej kära lyssnare och varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistik. Mitt namn är Elsa Torell och jag är en del av marknadsteamet på Holistik Och I dagens avsnitt så har vi med oss Bertil Vosk, Holistiks grundare, i studion. Och Vi kommer att lära oss allt om den viktiga tarmfloran. Innan vi sätter igång ska vi säga att ingen av oss är läkare, men vi kan bidra med livsstilsråd och kunskap från näringsmedicin. Vid misstanke om sjukdom ska man alltid söka läkarvård. Då kör vi igång dagens avsnitt. Hej Bertil! Hej Elsa! Hej! Välkommen tillbaka till podden! Ja, kul att vara här igen. Alltid trevligt att ha dig i studion. Idag ska vi prata om tarmfloran och dess väldigt viktiga roll för vår hälsa. Men tarmfloran är ju bara en liten del av hela matsmältningsapparaten. Ska vi börja med att berätta lite om vår minst sagt fascinerade matsmältning? Ja men absolut. Matsmältning har varit mitt stora intresse sedan ja, väldigt länge sedan innan jag startade Holistic. Och eh, det beror på att jag för ganska länge sedan förstod att matsmältningen och matsmältningsapparaten är inkörsporten till de flesta problem, symptom, sjukdomar. Mm. Och det lärde jag mig kanske framförallt från den ayurvediska medicinen. Den indiska ayurvediska medicinen som säger att alla sjukdomar har sitt ursprung i mag-tarmkanalen. Alltså inte bara i tarmen utan i matsmältningsapparaten. Mm. Och Om vi börjar från början då, så är det viktigt att vi äter i lugn och ro. Ayurveda säger att om du, ät, du ska inte äta mat när du är arg, upprörd, stressad eller mår dåligt. Så här, på något sätt. Och då tänker man så, jaha, när ska jag äta? <laughs> ja, det är det som är risken. Och då säger så här, ja men i de tillstånden är det bättre att du dricker ett glas vatten eller ett te mm. eller någonting. Just. För de säger att om man äter när man är arg eller stressad eller upprörd så där då kommer maten att omvandlas till amma. De kallar det för amma. Mm. Vi kan kalla det för slagg eller gift. Mm. Och Då tänkte jag så här, men om jag äter en nyttig morot, hur kan den bli dålig bara för att jag är upprörd eller arg? Mm. Men det visar sig att det är så. Så Det är viktigt att äta i lugn och ro och inte under stress. Och Vi har för mycket stress i vårt samhälle idag. Mm. För att det börjar redan när du tänker på mat. Eller mm. när du ser mat. Va? Då börjar det utsöndras saliv i munnen, det börjar produceras saltsyra i magsäcken, mm. peristaltiken kommer igång. Så därför är det viktigt att, man, att, man, att det är trevligt när man äter mat. Va? Mm. Sen är det viktigt att tugga maten ordentligt. Därför att då sönderdelar vi maten i mindre bitar, men vi producerar också saliv och saliv innehåller matsmältesenzymer. Um, amylas för att bryta ner kolhydrater framför allt. Mm. Stimulerar igen, mera saltsyreproduktion, mera peristaltik, det vill säga den här rörelsen genom tarmen. Just det. Så om man är stressad, då tuggar man inte så mycket. Det märker jag själv. Jag har inte tid att tugga, jag gapar och sväljer. Mm. Och det blir inte bra. Nej. och Sen kommer maten ner i magsäcken och där har vi mycket saltsyra. Vi producerar ungefär en och en halv liter ren saltsyra per dygn mm. i magsäcken. Framförallt då när vi äter mat. Och många människor har för lite saltsyra och saltsyra är det som startar upp hela matsmältningsprocessen. Mm. Vi behöver saltsyra av flera anledningar. Där dör dåliga bakterier. Om du äter ett salladsblad så kanske det finns några bakterier på det. Så dör de i den här Just det. Och Saltsyran behövs för att sätta igång produktionen utav nedbrytning av proteiner. Och Det behövs också saltsyra för att effektivt kunna frigöra mineraler och kunna ta upp dem. Det behövs saltsyra för att kunna ta upp B12, eller rättare sagt samma celler som bildar saltsyra, bildar något som heter intrinsic factor eller mm. inre faktor som behövs för att kunna ta upp B12 effektivt. Mm. Har man för lite saltsyra har man för lite intrinsic factor. Så man får brist på eh, alltså Man kan inte bryta ner maten ordentligt för det viktiga är inte vad du äter för mat. Det är viktigt att du äter bra mat. det mm, är viktigt. Mm. Men du lever inte av maten du äter utan av maten som du äter, smälter och tar upp. Just det. Och För att få en bra matsmältning så måste du ha tillräckligt med saltsyra och det är väldigt underskattat. Sen kommer maten ner i tolvfingertarmen. Mm. Och den heter så därför att den är tolv fingerbredder lång. Alltså, mm. I tolvfingertarmen så ansluter också gallgången, för levern bildar galla som samlas upp i gallblåsan och som sen eh, mynnar ut i tolvfingertarmen. Galla behöver vi för att kunna bryta ner fett. Mm. så har vi bukspottkörteln som bildar många saker. Den bildar alla enzymer som behövs för att bryta ner fett, proteiner, alla typer av kolhydrater och så vidare. Mm. Så alla de sakerna behöver man ha på plats. Och sedan så kommer maten ner i tunntarmen. Mm. Eh, så mycket tas upp av näringen i tolvfingertarmen och resten i tunntarmen. Och sen går maten vidare till tjocktarmen. Där man har ansett att huvudsakligen så är tjocktarmens uppgift är att suga upp vatten så att det inte liksom... Annars skulle vi ha diarré, va? så mm. vi suger upp vatten så vi får en lagom konsistens på avföringen. Okay. Men eh, idag så förstår vi att det händer mer saker i, i tjocktarmen mm. än bara att suga upp vatten. Mm. just det, ja, det är en lång väg ner. Det är en lång väg ner. Kan man säga. Och, mm. eh, ja, och där, den här transportsträckan från mun till ändtarm, mm. ja, den ska gå på ungefär 18 till 24 timmar. Så att inom mm. loppet av 24 timmar ska det som jag äter till frukost ska komma ut sen, senast till nästa frukost. Då. Just det. Ja, okay. Och så är det inte för Nej så är det nog inte för Men okej, okay, vi ska ju fokusera på mm. då tarmfloran. Ja tarmen, tarmfloran, absolut. Och den består ju av en mängd bakterier, svampar och parasiter. Mm. Och mikrobiota finns överallt i och på kroppen. Men den största andelen lever ju i tarmen. Ja. Hur många bakterier, svampar och parasiter finns egentligen i vår tarm? Ja det finns många och förut har vi ju trott att liksom, när jag växte upp då var det bakterier, det är farliga grejer. Sen upptäckte man att, för att man kan bli sjuk av dem. Va? Mm. Massa olika sjukdomar ja. som orsakas av bakterier. Sen har man upptäckt att det finns många goda bakterier. Det vi pratar om nu, tarmbakterier. Precis. Och vi har ungefär storleksordningen tio gånger fler bakterier på kroppen och huvudsakligen i tarmen jämfört med antalet celler som var i kroppen. Och Vi har ju bakterier på huden som du sa, vi har mm. det i slemhinnorna, vi har ungefär 600 arter i munnen. Mm. Framförallt kvinnor då har det i underlivet också, mm. framförallt laktobaciller. Mm. Så att, vi har bakterier överallt, men de finns också inne i kroppen. Och de är godartade, de flesta. Mm. Vi har faktiskt också vi har så tio gånger mer bakterier men vi har ungefär hundra gånger mer virus i kroppen än vi har celler i kroppen. Mm -hmm. Och precis där, vi har ju lärt oss att ja, men bakterier, det finns goda bakterier men virus det är farliga grejer. Mm. Men de allra flesta virus är också goda mm. och de lever i symbiosmos, Så mm. vi behöver dem. De har påverkat människans utveckling. Mm. Det är lite intressant faktiskt för det är faktiskt en sorts herpesvirus som under Däggdjurens utveckling har gjort att däggdjur kan föda levande ungar. Det beror enbart på att det är terpesvirus som mm. har nedreglerat immunförsvaret temporärt under eh, graviditeten. För att annars så det här fostret som växer, det är ju per definition mm. inte samma celler som mammas egna celler. Så det är en inkräktare. Mm. och Immunförsvaret skulle gå till attack och bryta ner det. Om mm. det inte var ett virus som nedreglerade mm. immunförsvaret lokalt under graviditeten. Mm. Det är faktiskt ett herpesvirus. Oj, det var Eller inte ett herpes, ett HIV-virus. Mm. HIV virus. mm. Så virusen är också våra vänner. Men så finns det dåliga virus och dåliga bakterier. och det, mm. Då ställer de till problem. och Bakteriefloran väger minst ett kilo. Mm som vi har i tarmen. Huvudsakligen tjocktarmen. Vi har mer än 1000 olika arter mm. bakterier eh, som finns. Och det är en frisk tarmflora. Många människor har inte så bra tarmflora. Så till exempel någon som har IBS. De har inte så många arter. De har färre arter. De kanske bara har 400-500 arter. Just det. Och utav de här 1000 arterna så är det ungefär 40-50 som är stora i bemärkelsen att vi har mycket av dem. Det är till exempel laktobaciller och bifidobakterier. Mm, mm. 40-50 är de mest vanliga och utav dem så har vi, vi har en produkt som heter Lactovitalis mm. Pro där vi har 12 stycken utav de här 40 som är mest vanliga. Just det. Och alla bakterier, de här olika stammarna, de gör lite olika saker. Mm som samarbetar precis som ett fotbollslag. Någon är målvakt, någon är back, någon är vänsterytter och så vidare. Va? Mm, mm. Ja, för de har ju eh, liksom en otroligt, det har varit en väldigt underskattad eh, roll, de ja, här tarmbakterierna. Men man ja. har ju sett i liksom, studier att ja. de har en väldigt viktig roll. Vad, vad gör de då? Ja, de har en väldigt viktig roll därför att om vi tittar på vår tarmflora och de här tusen arterna så har de tillsammans ett DNA, ett genom, som är 150 gånger mer gener mm. än vi har i våra egna celler. Mm. Och de deltar i signalering mellan varandra, men också till tarmen, mm. till tarmslemhinnan. Eh, ser till att den bildar till exempel slem, mm. tarmslem. Det är därför det heter för vi har en slem hinna som är mycket slem som skyddar tarmen. Just det. Eh, den påverkar massor med saker och skickar det, bildar tarm, tarmfloran och myckobiotan, de här bakterierna, de bildar ämnen som också går in från tarmen till blodet och eh, påverkar många olika funktioner i kroppen. Och mm. Framförallt så påverkar de immunförsvaret. Mm. De signalerar till immunförsvaret och immunförsvaret aktiveras av de här tarmbakterierna. Mm. Så vi behöver verkligen dem. Mm. Du har pratat om eh, bra och dåliga tarmbakterier. Hur skiljer man dem här åt? Ja, enkelt uttryckt kan man säga att den mat som jag äter, de här bakterierna lever i symbios med oss. Den mat som jag äter, den kommer ner som någon slags näringslösning i tarmen och då kommer bakterierna livnar sig på det. De mm. behöver också näring så de äter den här maten som kommer ner. Och, så de tar in näringsämnen, bryter ner dem, använder sig till viss del av dem och sen så har de slaggämnen som de släpper ut. Ungefär som vi släpper ut avföring. Mm. Så släpper de ut det. Om de här slaggämnena är positiva för mig, för min kropp, för min mm. tarm eller för kroppen. Då kallar vi det för goda bakterier. Mm. Men om de här bakterierna släpper ut ämnen som är negativa, som skadar min kropp eller mm. min tarm. Då kallar vi dem för negativa bakterier. Va? Mm. Till exempel salmonella, ja, då bildar den ämnen som är sjukdomsframkallande. Är det är negativa bakterier. Mm. Och En viss mängd av de här negativa bakterierna, det är okej okay att ha. Vi är inte sterila, vi är inte fria från de negativa bakterierna. Vi har ganska många sådana olika arter i kroppen och det är okej, okay, mm. bara de inte är så många. Så mm. Immunförsvaret måste hålla dem nere och den goda tarmfloran hjälper också till att hålla dem nere, för de konkurrerar om samma utrymme. Så har jag tillräckligt många goda bakterier, mm. då tar de för första platsen på slemhinnan, för de sitter ju där. De koloniserar tarmen. Mm. Får de bra näring, då förökar de sig. Så Då kommer det att vara fullt. Så Då finns det inte så mycket plats för de dåliga bakterierna att sätta sig och fästa på tarmslemhinnan. Dessutom så bildar de ämnen som missgynnar de dåliga bakterierna, till exempel olika typer av antibiotiska ämnen mm. som tränger bort eller slår ut de här skadliga bakterierna. Så de gör väldigt mycket och eftersom vi har ungefär 70 procent av vårt immunförsvar sitter i tarmen. och Anledningen till det är därför att tarmen är ju en öppning inåt. Mm. Huden skyddar oss så att vi får inte in bakterier in i kroppen. Om det inte är så att jag skär mig, då öppnar jag och perforerar jag huden så kan bakterier vandra in och så kan Just vi få en infektion. Mm. Men när jag äter mat flera gånger om dagen, då för jag in ämnen som per definition inte är mina celler. Och mm. Då måste du ha en dörrvakt där som känner av, är det här vän eller fiende? Får de här komma in eller inte? Mm. Och då är det programmerat så att näringsämnen ska få komma in. Vitaminer, mineraler, fettsyror, aminosyror. Men eh, proteiner ska inte komma in, så de mm. ska sig, hållas sig ute. Och därför som det är det viktigt att man bryter ner de här proteinerna, aminosyror mm. och massa andra ämnen. Då, så att Immunförsvaret sitter där och känner av. Och, och där hjälper de här goda bakterierna till, därför de stimulerar och stärker immunförsvaret på ett bra sätt. Så att Det är inte bra att vara för steril, det trodde man förut, men mm. vi ser att vi behöver Lite skit under naglarna. Basilskräcka är inte Nej, det är inte bra. Och förut fanns det i Sverige, jag vet inte om det finns längre, mm. hoppas inte det, men i USA där man har disktrasor som är an, med antibakteriella ämnen. Så när mm. man torkar diskbänken så blir det sterilt. Mm. Men det är inte alls bra. Va? Mm. Utan, eh, vi vet ju det att små barn, när de växer upp och när de börjar krypa så kryper de och stoppar allt i munnen och på så mm. sätt så får de in lite smuts, lite goda bakterier och mm. det stimulerar immunförsvaret i tarmen och hela immunförsvaret i kroppen. Mm. Och Det motverkar allergier till exempel. Så att mm. Vi behöver få in, inte gifter, så här av oss syntetiskt framställda gifter, men lite bakterier från omgivningen. Det är bara bra. Mm. Så de, hjälper, de här bakterierna hjälper också till att bryta ner födoämnen. Mm. De bryter ner cancerämnen och mm. de bryter ner hormoner som finns i, som till exempel levern dumpar ut i tarmen. Och De bryter också ner läkemedel och bryter ner galla till gallsyra. Mm. Sen bildar de här bakterierna bildar också ett 30-tal olika neurotransmittorer och neurotransmittorer. Då tänker vi så här, men det är ju ämnen som hjärnan och nervsystemet vill ha. Mm. Vi tänker på serotonin och dopamin och GABA och Just det. noradrenalin, melatonin, acetylkolin. Det är sådana här ämnen och de bildas till stor del i tarmen. Mm. Faktum är att serotonin, som vi pratar mycket om, är ett här må-bra-hormon. Ja. 95 av serotonin bildas i tarmen. Mm. Mm. Men det används i nervsystemet. Så här förstår man också kopplingen mellan humöret, hur jag mår, mm. och tarmen. Humöret börjar inte i hjärnan, det börjar i tarmen. Mm. Och vi har ju också något som kallas för gut-brain-axis. Det vill Just. säga eh, en eh, kommunikationsväg mellan tarmen och hjärnan. Och Den går via något som vi kallar för vagusnerven. Mm. Som är kroppens längsta nerv. Och den innehåller 500 miljoner nervceller. Just det. Och man vet idag att det är inte bara så att det är hjärnan och närsystemet som signalerar till tarmen, utan faktum är att en tredjedel av signalerna går från hjärnan till tarmen och mm. två tredjedelar går från tarmen till hjärnan och närsystemet. Mm. Mm. Så tarmen talar om massa information för hjärnan. Så att man kallar ibland tarmen för vår andra hjärna. Mm. Tarmbakterierna påverkar också inflammation både i tarmen och i kroppen. Och vissa typer av bakterier frisätter något som kallas för lipopolysaccharider, som är ämnen som finns i gramnegativa bakteriers skal. Mm. Och de kan, om du har en läckande tarm, så läcker de in från tarmen till blodet. Mm. Och Det är det mest inflammatoriska som man känner till. Mm. Det är de här Och De kan skapa inflammationer var som helst i kroppen. De kan skapa det i hjärnan eller i eh, vilket organ som helst. Och Då får du olika symptom. Och Då så säger vi att ha, jag har symptom här, jag har symptom där. Så, så, så får vi olika diagnoser. Mm. Men ursprunget är Magen. Ja, tarmer mm. som läcker in eh, toxiner och framförallt de här väldigt inflammatoriska lipopolysackariderna mm. i kombination med en läckande tarm. Det skulle jag säga är grundorsaken till i stort sett alla kroniska sjukdomar och särskilt mm. det vi kallar för autoimmuna sjukdomar. Mm. Till exempel har man sett att det påverkar alla kroniska sjukdomar inklusive oro, stress, depression, hjärndimma, demens, schizofreni, Parkinson, MS. Alla mm. de kan härledas tillbaks till en tarmflora som är i obalans. Ja, det är otroligt många. Ja. Alltså, det, man blir lite ja. skrämd. Ja, men hälsa och sjukdom börjar i tarmen. Mm, mm. Många lider ju idag av förstoppning och jag som då kvinna i ja, mellan 20 30 års åldern, jag upplever att många tjejer idag inte förstår det negativa med att gå runt och vara förstoppad. Vad, vad är din syn på det här? Ja, eh, Forskningen säger är att man ska inte vara förstoppad. Och tittar man på naturfolk så eh, hade de mycket mer avföring. De åt eh, minst tio gånger så mycket fibrer som vi gör och fick därför också mycket mer avföring. Eftersom avföringen består av döda bakterier och fibrer mm. och vatten och lite osmälta av fibrer. Då. Mm. Uh, det, hur många gånger ska man ha avföring? Ja, minst en gång om dagen. Mm. Men det räcker inte med att du har avföring en gång om dagen. Du måste ha en viss frekvens också. Och Det här kan man lätt testa. Mm. Uh, jag brukar säga, ta en näve popcorn, opoppade popcorn, de här mm. gula kärnorna. Ta en 10-15 sådana till frukosten. Okay. Och Sen tittar du i avföringen när de kommer ut. De ska komma in, ut inom 24 timmar. Mm. Det vill säga, nästa morgon när du förhoppningsvis har avföring. Mm. Och Då är det många som har här, ja, avföring en gång om dagen, men de här gula kornen, de kommer inte ut förrän efter två eller tre dagar. Nej. Då är man förstoppad på ett annat sätt. Det vill säga, mm. du har, det är tjockt i röret så att du, du stoppar in någonting upp till och så ploppar ut någonting ner till. Mm. Men det är inte gårdagens mat som kommer ut, utan Nej. det är förra veckans mat. Va? Just det. Så det finns olika sätt att vara förstoppad på. Sen finns det de som har lös avföring, närmast diarré. De kan också vara förstoppade. De kan ha så mycket beläggning på insidan av tarmen mm. så att eh, tjocktarmen som ska suga upp vatten inte effektivt kan suga upp vatten. Mm. Och Då kommer den här lösa soppan, mm. eh, den glider igenom i tjocktarmen därför att det är så mycket beläggning mm. på, på insidan av tarmen så den hinner inte suga upp vätskan och då får du ju lös avföring och eh, oftare avföring. Just det. Och det är ett annat sätt att vara förstoppad på. Nu säger jag inte att alla som har lös avföring det? har det, Nej. men det kan vara så. Mm. Och Då är det bra att titta på de här popcornen och se hur mm. lång tid tar det när de kommer ut. Mm. Och Tar det mer än 24 timmar, då är min rekommendation att man gör någonting åt det. Mm. Lägger om kosten, Eh, eh, dricker mer vatten, mm. äter mer fibrer, eh, rör på sig mera. Va? Mm. Och idealiskt är att du har avföring minst en gång om dagen och på morgon, helst på morgonen när du vaknar innan du äter frukost. Mm. Om inte så kan det vara efter du äter frukost, för när du äter frukost då, då stimulerar peristaltiken, så börjar det röra på sig. Just det. Och Om inte det räcker så ja, men ta en promenad då på 10-15 minuter, för det brukar också det stimulera det. Va? Mm. Men om inte det räcker, mm. ja, då, är det ju, då måste du göra någonting mer. Mm. Och en kopp kaffe är inte bra, eller det är inte lösningen på problemet. Även om det också sätter igång mm. peristaltiken. Så att... Eh, där får man kolla upp och sen får man lägga om kosten. Mm. Men jag, jag kan liksom tänka mig, eller jag vet, så här, det är ju lite stigmatiserat liksom, att gå på toaletten helt mm. enkelt. Och som tjej så är det lite skönt att slippa liksom, göra den ja, ja. Vad är liksom riskerna då med att gå runt och vara förstoppad? Ja, men Det är klart, det kan ju vara väldigt praktiskt att inte behöva gå på toaletten, men det är inte bra. Va? Vi är inte konstruerade för det. Nej. Ja, men riskerna är att om du blir förstoppad, då kommer det som ligger i tjocktarmen då, ligga där väldigt länge och eh, ruttna. Helt enkelt, va? För bakterierna kommer fortsätta och inte bara fermentera, utan det bildas massa toxiska ämnen i tarmen som sen läcker in i blodet. Mm, okay. Det kommer att leda till att du eh, riskerar att få hemorrojder därför att det mm. blir så ökat tryck i ändtarmen. Okay. Människor märker det att om de går så här varannan var tredje dag. Frågar man så tycker folk att det är normalt att gå var tredje dag. Ja, men, men då är det oftast ganska hårt och det kommer mm. att trycka väldigt mycket i mm. eh, och Du får kanske rent av krysta och till slut kommer blodkärlen att spricka och mm. då, då får du och Det blir sådana här blåser på insidan av ändtarmen eh, mm. som till slut kan irritera och de kan till och med trilla ut så att du känner dem, att de hänger utanför ändtarmen. Mm -hmm. mm. Man kan naturligtvis operera bort dem men det är för att det är för dålig cirkulation och därför att det är för stort tryck i ändtarmen. Sen kan det också bildas ämnen som är skadliga och på sikt kan ge upphov till eh, tarmcancer och sådana saker. Mm. Absolut att man ska ha föring minst en gång om dagen. Mm. Vad, vad kan man göra då för att slippa förstoppning? Eh, ja, det är livsstilen mm. och det är kosten. Eh, dricka mer vatten mm. därför att eh, du får inte bli för torr. Äta mer fibrer. Mm. Motionera, röra på sig. Just det. Och Något som jag rekommenderar, som jag själv gör, det är på morgonen så här, Du kan göra, sätta dig på huk tio gånger. Va? Så, skotta mm. helt enkelt. Va? Okay. För att då, då får magmusklerna jobba och då mm. stimulerar de tarmrörelserna. Sen finns det ju många saker man kan göra. Vi har ju kosttillskott som heter ultratarm mm. som är magnesiumoxid som inte tas upp i tarmen utan går ner i tjocktarmen, drar till sig vätska och då får du mer vätska i tjocktarmen och då får du lösare avföring. Mm. Skotta ska alla börja göra varje morgon. Okej, okay, men vad anser du Robert, till att folk borde tänka på att lägga till i sin kostrutin för att hjälpa sin maghälsa på traven? Ja, det är en bra fråga. Vad ska man lägga till? Och då tänker jag att först behöver vi förstå hur funkar det? Och vi har alltså miljarder bakterier, många miljarder bakterier i tarmen. De lever i symbios med oss. Och Enkelt uttryck, om du vill må bra, se till att dina tarmbakterier mår bra. Mm. Om de mår bra kommer de se till att du mår bra. Inte bara att du mår bra i tarmen, Nej. utan du mår bra hela du mår mm. bra. Många människor märker så att jag har problem i tarmen. När jag, när jag kanske är förstoppad, jag kanske har diarré, eller mm. IBS, eller kolit eller crohns. Det är sådana här klassiska tarmproblem. Mm. Eller man har gaser uppkörd vad det nu är för någonting. Mm. Men sen finns det människor som inte har så mycket symptom från själva tarmen, men de har andra symptom. Trötthet, hjärndimma, oro, depression. Det är klart att oro kan bero på många saker, även ja. saker utanför mig. Men eh, depression framför allt, det har man sett, det påverkas av tarmen. Övervikt, diabetes. Det finns också starka kopplingar och studier som visar att eh, det drivs av tarmfloran. Man har till och med sett att om man tar på möss mm. och tar överviktiga möss mm. och så tar man deras avföring och sprutar in liksom i tarmen i på normalviktiga möss. Mm. Då kommer de också bli överviktiga. Därför att mm. de har fått in de bakterierna eller mer av de bakterierna. Och Tvärtom, om man tar avföring från normalviktiga möss och sprutar in det i tarmen på överviktiga möss, då går de ner i vikt. Så mm. det styr till och med sådana saker som vikt Vikten, och diabetes. Ja. Och då kan man, vi har ju fått lära oss att ja, det är kalorier in och kalorier ja, ut, precis. det är bara ät, mindre, mm. mängd, ät färre kalorier och rör på dig, och mm. det funkar inte. Det vet man, det är bara att titta på Biggest Loser. De går ner massa i vikt och sen mm. så fort de slutar och gå på den här stränga stränga, stränga dieten och mm. så går de upp i vikt igen. Mm. Därför de har inte kommit åt grundorsaken. Så att du måste justera, alltså återställa en god balans i tarmfloran. Det. Och det där styrs av två saker, stress mm. och kost. Så jag kan säga att det spelar ingen roll vad vi har för poddavsnitt som du intervjuar mig i, så kommer jag alltid säga stress och kost. För mm. Det är de två grundläggande sakerna. Mm. Vad ska man lägga till? Ja, man ska börja med att... Man kan inte undvika stress, men i alla fall, ät inte under stress. Nej. Och Jag gör så att om jag är väldigt stressad, så här, men då, då låter jag bli att äta just då. Mm. Jag säger inte så här, nej, men nu, måste, nu är det liksom lunch, jag äter nu först jag är stressad. Då, mm. då hoppar jag över det. Okay. Sen... Eh, inte tänka så mycket i termer av kalorier, för det är ett feltänk, utan Det är skillnad på kalorier och kalorier. Mm. Vad är det för kalorier jag stoppar i mig? För att de här kalorierna hanteras på olika sätt av bakterierna i tarmen. Mm. Så undvik processad raffinerad mat, för mm. det är inte bra. Våra tarmbakterier de vill ha oprocessad mat. Mm. Riktiga grejer. Va? Mm. och det finns ju mycket diskussion om man ska vara vegetarian eller vegan eller carnivor, äta bara kött. Mm. Jag vill inte gå in på den diskussionen nu, det är ett stort Nej. kapitel. Men det går bra att leva både som vegan och som köttätare. Men grundregeln är ät oprocessad, oraffinerad, så långt som möjligt ekologisk mat. Så, mm. så spelar det mindre roll om du äter kött eller grönsaker. Mm. Men äter du processad mat så kommer du gå åt skogen vare sig du är vegan mm. eller köttätare. Mm. Processade livsmedel ställer till problem. Mm. Och då kan man säga ja, men det är ju godkänt av Livsmedelsverket. Mm. Ja, men våra bakterier bryr sig inte om vad Livsmedelsverket godkänner och inte. De bryr sig om hur det funkar. Mm. Och när man förstår det här, då måste jag mata mina tarmbakterier med mat som de gillar. Och mm. Det är icke processade, icke raffinerade, helst ekologiska livsmedel. Mm. Grönsaker eller Kött. Mm. Det är grundregeln. Mm. Om man inte har styrt upp det, då är det, tycker jag, sekundärt och närmast meningslöst att prata om, ska man äta blåbär eller inte? Ja, det är klart det är bra med blåbär. Är det mm. bra att äta broccoli? Ja, det är jättebra. Men om du inte... Så länge du äter processade, raffinerade livsmedel och använder sung, så kommer det inte bli bra hur som helst. Nej. Läs på innehållsförteckningen. Innehåller det sådana här E-nummer, då skulle jag vara väldigt försiktig. Det mm. finns en del E-nummer som är okej, okay, mm. men två tredjedelar av hela E-nummerlistan är tillsatser som inte är bra för kroppen. Nej. Undvika socker, undvika ännu mer syntetiska sötningsmedel. Mm. Jag och mina celler och mina tarmbakterier föredrar vanligt vitt socker framför aspartam, acesulfamco och andra sådana här sötningsmedel som är syntetiska. Just det finns ju undantag, till exempel stevia, mm. men det kommer från en växt. Just det, Så det är, en växt. det är inte syntetiskt mm. tillverkat. Andra saker som visar sig inte vara bra det är de här fröoljorna. Alltså mm. Matoljor som, innehåller, som är gjorda på Alltså Majsolja, sodosolja, sojaolja, rapsolja. De mm. sakerna. Jag vet att många har fått lära sig att rapsolja är bra men det är inte det. Så det Min rekommendation det är att låta bli det. Mm. Vad ska man ta istället då? då? Smör, mm. kokosolja, olivolja. Mm. Det är de tre jag rekommenderar. Linfröolja som mm. tillskott för att det är mycket omega-3 i den. Okay. Sen är det klart att man kan ha mandelolja, avokadoolja, hasselnötsolja och mm. hampaolja. Det är bra grejer. Mm. Men det är så dyrt och exklusivt så det är ingenting man använder i, alla fall, i matlagning. Du kan du ha lite så här på, ja, om du har råd. Lyxa till det lite. Ja, lyxat till det Andra saker som jag definitivt avråder ifrån det är odlad fisk. Mm. Fisk är okej, okay. vi har ju miljöförstöring så fisken innehåller både rena och det andra, PCP och DTT och tungmetaller, men det är inte fiskens fel. Mm. Mm. Men odlad fisk är väldigt dåligt. Det är bland det giftigaste man ska äta, kan äta så jag avråder okay. från det. Mm. Och I Sverige i alla fall om du köper lax på affären, det är väldigt svårt att hitta icke-odlad, alltså viltfångad lax. Ja, men precis. Så att, eh, det är bara att fråga. Och, eh, ja, det finns att köpa på mm. nätet. Mm. Så finns det någon som heter Miljöfiskbilen. De har viltfångad fisk. Va? Mm. Okay. Så jag rekommenderar att man undviker odlad fisk. Och sen mat som är besprutad med olika typer av bekämpningsmedel. Mm. Så kallat konventionellt odlad mat. Och Det här tycker jag är lustigt att man kallar besprutad mat för konventionell mat. Mm. Medan icke besprutad mat kallar man för ekologisk mat. Ja, men vad då ekologisk? Ända tills för vad vet jag, 150 år sedan så var all mat ekologisk. Det mm. fanns inget annat. Nej. Tills vi började uppfinna det här med bekämpningsmedel. Så jag undviker det så mycket det bara går. Mm. Och särskilt så finns det ett väldigt toxiskt bekämpningsmedel som heter Roundup. Okay. Som innehåller något som heter Glyfosat som är oerhört skadligt och cancerframkallande. Men det förstör mm. också bakteriefloran i tarmen. Mm -hmm. Sen skulle jag undvika genmanipulerade mat. Mm. Och vi har inte så mycket det i Sverige men till exempel sojabönor och majs huvudsakligen, jag skulle säga 90 genmanipulerat. Så då måste man välja ekologiska råvaror, för de är inte genmanipulerade. Okay. Och sen skulle jag rekommendera att undvika också söta juicer. Det spelar ingen roll om det är äpple eller apelsin eller något mm. annat och då säger folk ja, men det är nyttigt, man ska äta mycket frukt. Mm. Ja men det är alldeles för... Det är inte bra. Då säger ja men det är till och med ekologiska juicer. Det hjälper inte. Nej. Det är för koncentrerat socker. Det går upp för snabbt i blodet och mm. det finns inga fibrer i det som regel. Nej. Så ät frukter men drick inte frukter. Jag avråder också från sötad jokhurt, för jokhurt är surt och det är jättebra. Det är fermenterad mjölk, innehåller mm. bra bakterier. Men det är surt och då så har livsmedelsindustrin tagit fram fruktyokhurt istället. Ja, men mm. då är det 10-12 socker. Mm. Ja, men då kan du ju dricka en Coca-Cola istället. Mm. <laughs> så det avråder jag mm. ifrån. Mm. Och sen avråder jag från vatten i plastflaska, för plastflaska okay. innehåller BPA, bisfenol A. Mm och talater, och de är väldigt skadliga för tarmfloran. Så det, det är framförallt inte så mycket vad man ska äta, utan vad man ska ta bort. Mm. För det, när man tar bort de här sakerna, då blir det bara bra grejer kvar. Mm. Men generellt sett, mer frukt, mer grönsaker, mm. mer bär, alger, mm. nötter och om, om du äter kött, så ät ekologiskt kött. Mm. Och när Det kommer då till liksom, för det kan ju vara utmaningar ibland med ekologiska grönsaker. Det är inte alltid så att alla butiker har ett superstort utbud där. Nej. Ska man undvika liksom den här frukten då alls? Liksom om den inte är ekologisk Nej, jag tycker att i första hand man ska prata med sin mataffär och säga att jag skulle önska att ni tar in mer av det här och jag är inte ensam, det är många som vill det. För att mm. vi, vi röstar med vår plånbok på något sätt. Mm. Va? Mm. Där jag bor har jag en ICA-affär en konsumaffär, och de har väldigt dåligt med ekologiskt. Va? De har mm. bananer ungefär. Mm, mm. Och Sen får jag leta, någon gång så hittar man ekologiskt. Ja, någonting, mm. va? Så jag, jag åker faktiskt eh, en pendeltågstation 8 kilometer, mm. och handlar där de har en hel vägg med ekologiskt. Det är värt för mig att åka en mil mm. för att få ekologiskt mat. Man gör så gott man kan. Va? Mm, mm. Det är inte så att man blir sjuk för att man någon gång äter ekologiskt men jag, jag ser till att jag huvudsakligen äter ekologiskt. Mm. Det gör sån skillnad. Mm. Det vet man. För det första så innehåller det mycket mer näringsämnen i ekologisk mm. mat. Det har man sett i studier. Det har högre det. halter mineraler, och vitaminer och allt möjligt. Och du har mycket lägre halter utav tungmetaller. Ja, nej, det är en... Lite svårt det där. Ja, det, det, är, en, Men, det, det är en prioritering. Är det svårt att gå på gym? Nej, mm. inte om du bestämmer dig för det. Nej. Mm. Det är ett val. Mm. Är det svårt att äta bra mat? Mm. Nej, inte om du tycker att det är så viktigt för dig att du väljer att göra det. Och gillar de här goda tarmbakterierna och äta då? Ja, jag säger, som jag sagt tidigare, de gillar riktig mat. Mm. Så ät mycket grönsaker, särskilt ovan växande grönsaker visar sig vara väldigt bra. Okay. Äh, alger, bär är bra. Mm. Äh, frukter, nötter, linser, mm. bönor, chia, bovete. Mm. Allt sånt är bra. Och för att... Linser och bönor innehåller någonting som kallas för resistent stärkelse. Mm. Och det gillar de väldigt mycket. Det är stärkelse som inte kroppen kan bryta ner. Det kan inte ge upphov till socker. Mm. Utan det går ner i tarmen, tjocktarmen och blir näring för de här goda bakterierna. Okay. Och Till exempel potatis innehåller mycket kolhydrater. Och man säger att ja, mm. det är inte är bra, man kan gå upp i vikt av det. Och sådär. Men om man kokar potatis låter den svalna, bli kall, då bildas det resistent stärkelse. Just det. Och det är jättebra. Även om man värmer upp potatisen sen igen så går mm. inte den tillbaka. Blir samma sak som potatismjöl? eller hur? Äh, ja, nej, nej? Utan, okay. det kan jag inte svara på. Jag nej. vet inte hur man framställer potatismjöl. Men mm. potatis som har kokats mm. och sen kylts, då ombildas stärkelsen till resistent stärkelse. Okay. Och kommer inte ge upphov till alltså kolhydrat. Det är ju kolhydrat men mm. det kommer inte tas upp som socker i blodet. Eh, Likaså är det med gröna bananer. Va? Så jag mm. köper ju bananer som är omogna. Mm, och så det. äter jag dem eh, när de är gröngula. Va? Mm. Inte när de är gula och börjar få bruna fläckar, för då är det så mycket socker i dem. Mm. Så en fiberrik kost kan man säga. Fiberrik kost, uh -huh. det är ju, fibrer är ju favoritnäringsämnen till, för de goda bakterierna. Mm. Det bara är så. Uh, och de kan, det finns ju bakterier som kan livnära sig på kött också mm. och det kan man ju göra om man, om man tycker det är bra. Men uh, mycket grönsaker, mm. det gillar de. Mm. Men om man då är som mig, jag har ju liksom haft IBS och mm. så har jag följt FODMAP och, så, och under tiden när man följde FODMAP så då utesluter man egentligen alla fibrer. Mm. Så man är ju, eller Jag har mm. varit väldigt liksom rädd för mm. fibrer mm. på så sätt. Vad, vad är du för tips till en sån som mig? Ja, Det är en intressant och lite komplicerad fråga därför att IBS för första är det väldigt många som har, uppåt mm. 30% procent av befolkningen. Så var det inte förr. Man kan fråga sig varför det har blivit så. Mm. Och Det har att göra med den kost som vi har ätit som vi äter de senaste 50-70 åren. Mm. Det vi har ätit mer processad mat. Det fanns ju inte förut. Nej. Och då har vi styrt om det här fått en sämre tandflora. Men en FODMAP-kost, det betyder som du säger att man undviker fibrer. Men det är ju en eliminationsdiet. Mm. Det är ungefär som att säga att jag är allergisk mot apelsiner och så äter jag inga apelsiner. Va? Nej. Då får jag ingen Precis. apelsinallergi. Nej. Så man är, det är inte en allergi kanske, men det, man är överkänslig för fiber och de här bakterierna. Det bildar gaser och man blir uppblåst och kan få kramp i tarmarna. Och man kan få både förstoppning och diarré och massa mm. konstiga saker. Mm. Så genom att utesluta fiber så mår man bättre, det är helt klart. Men man går inte på orsaken. Det är inte det som är orsaken och det är inte lösningen på problemet. Utan du kan naturligtvis undvika fiber resten av ditt liv mm. och inte ha så mycket symptom. men du kommer inte må optimalt bra. Kan man liksom vänja ja. in då fibrerna? Ja, Eller? och det beror på. Ibland kan det vara en del av de som har IBS, de kan börja med att äta lite fibrer och så, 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 så vänja sig och äta lite mer. Och Det finns vissa fibrer som är enklare att hantera. Ta till exempel om man har IBS, om man då äter jordärtskocka som innehåller mm. mycket inulin, då får man väldigt lätt gaser. Va? Mm. Så då kan man äta andra saker som innehåller fibrer av en annan art. Va? Mm. Och Det finns speciella fibrer. Det finns något som heter hydrolycerat guargummi okay. som visar sig fungera även när man har IBS. Mm. Det finns i olika produkter. Vi har det i vissa produkter bland annat. Men det beror på. Man, ett sätt är att utesluta fibrer under ett tag för att få det att lugna ner sig och sen introducera lättsmälta fibrer i små doser mm. eller börja styra om tarmen till exempel med olika typer av eh, probiotika. Och det finns ju speciellt det som vi kallar för sporformade bakterier som visar sig vara effektiva även vid de här tillstånden. Men ibland behöver man slå ut de dåliga bakterierna som ställer till problemet. Och då, mm. då, det är lite komplicerat, man får gå på något speciellt protokoll mm. där man med olika örter slår ut de dåliga bakterierna under ett tag mm. så att de försvinner och sen introducerar fibrin. och Det är det jag rekommenderar om man har svår IBS mm. och det som kallas för SIBO, Small Intestinal Bowel Overgrowth. att man har för mycket bakterietillväxt i tunntarmen som ställer till det. Just det. Ett tips om man äter linser och bönor, mm. det är att man kokar dem ordentligt. Jag brukar göra så här att Blötlägg bönorna över natten, okay. minst åtta tim timmar. Sen byt vattnet. Mm. Ta nytt vatten, koka upp dem och låt dem koka ett par minuter. Mm. Och Sen byt vatten igen. för Då blir du av med en del av de här svåra ämnena. Mm. Och Sen så tar du nytt vatten och kokar upp igen. och mm. Sen tillsätter du gurkmeja. Okay. Gurkmeja har en förmåga att bryta ner de här ämnena. Så genom att mm. eh, blötlägga och byta vatten två gånger, två gånger och sen låta dem koka med gurkmeja så blir de mycket mer lättsmälta. Och så kokar mm. de ordentligt. Ofta när jag går ut och äter så känner man att ah, de, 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 liksom, de är halvkokta mm. eller kanske trekvartskokta. Men de ska vara riktigt mjuka, mm. om man har IBS i alla fall. Mm. Mm. Då kan man klara det där. Det. Men man får helt enkelt känna sig fram. Ja. Ja, det finns lite tips där. Så det finns saker, mm. alltså det, ä, även nyttig mat mm. kan vara inte så bra för en person som har vissa problem. Nej, precis. Så det finns ingenting som är bra för alla. Nej. Men det finns någonting som är bra för just dig. Mm. Och sen finns det någonting som är dåligt för alla. Mm. Och det är det vi kallar för raffinerad processad mat. Mm. Ja det är enkelt. I alla fall. Ja, det är enkelt. Mm. <laughs> ja, men du var inne och nosade på det här lite. Vi har ju precis lanserat en nyhet här på Holistic som heter Sporbiotic. Ja just det. Eh, vad är det här då för kosttillskott? Ja, Det är väldigt intressant för det är, det är alltså bakterier mm. men av speciell art och framförallt av släktet Bacillus. Mm. Och, eh, de har förmågan att gå in i något slags eh, hibernerande tillstånd, alltså, de går i dvala. Så när det är eh, en miljö som inte är gynnsam för dem, mm. då lägger de sig och vilar så att säga. Okay. De har ingen ämnesomsättning. De bildar ett kalciumrikt skal mm. som skyddar dem mot allt möjligt, mot, så, mot höga temperaturer. Mm. De tål liksom upphettning, kokning. De tål starka syror, de tål de mest ogästvänliga miljöerna mm. hur länge som helst. Hundratals okay. år, tusentals år. Mm. Tills miljön blir gynnsam, det vill säga att det, det blir snäll miljö, det, det, är lätt, det är rätt temperatur, fuktighet, pH-värde. Mm. Då övergår de till en bakteriefas. Mm. Så de är i sporfas, där mm. de egentligen inte är fullt utvecklade bakterier. Mm. Men de har kvar sitt DNA mm. och när miljön blir lämplig då, då kommer de via sitt DNA att bilda, återbildas till att bli funktionella bakterier med mm. ämnesomsättning och gör det de ska. Mm. Så de går helt enkelt från en vilande form ja. till en aktiv form? Precis. Ja. Precis. Och de kan vara i den vilande formen hur länge som helst. Mm. Och det här gör att de som kosttillskott som vi har då i den här produkten Sporbiotics de Alltså de åldras inte, de kan stå i rumstemperatur hur länge som helst. Mm. Medan vanliga mjölksyrabakterier som laktobaciller, bifluobakterier, mm. de dör undan hela tiden. Va? Så att, eh, därför det står det eh, liksom, bäst före två år, för sen så de tappar reaktivitet, de mm. dör undan. De är inte lika bra på att klara den ogästvänliga miljön i tarmkanalen heller. Det är saltsyra, galla. Just det, den där långa vägen som Precis. vi gick igenom tidigare avsnittet. För att komma ner till mm. tjocktarmen där de vill vara. Mm. Men de här de har inget problem med det, för de ligger i sin vilofas då. Mm. Sen när de kommer ner i tarmen och säger att här är det bra temperatur, det är fuktigt. Mm. Då börjar de leva upp och det tar kanske ett eh, par timmar, upp till eh, sju timmar. Mm. Så har de blommat ut och blivit riktiga bakterier. Mm. Och sen så gör de sitt jobb. Mm. Och de är, man brukar likna dem vid en trädgårdsmästare. Mm. Därför att de har förmågan att påverka de andra bakterierna i tarmen, i okay. omgivningen. De känner av vilka bakterier det är, mm. de känner av hur många det är av de olika sorterna, de mm. olika grupperna och om de är patogena, det vill säga sjukdomsframkallande eller inte. Mm. Så det är som en trädgårdsmästare. När jag ser till att det blir mer av dem som det är för lite utav. Mm trycker undan dem som det är för mycket av eller mm. som är Så Trots att kallande. de är goda liksom, så ja. kan de balansera? Ja, de så. balanserar. Mm. Eh, därför att det ska ju vara balans, det är precis som i en orkester. Du kan mm. inte bara ha triangeln eller bara fiolerna. De ska ju spela i harmoni med varandra. Mm. Så den balanserar här och det gör de genom att signalera mm. till de här olika bakterierna i omgivningarna. Så Just De känner det. av det på ett unikt sätt. Ja. De har också förmågan att kolonisera tarmen vilket betyder att de kan fästa i tarmslemhinnan och mm. stanna där. Vanliga mjölksyrabakterier gör nytta mm. så länge de är i tarmen och de kan överleva i tarmen några dagar, kanske uppåt en, en vecka högst. Mm. Så gör de nytta och sen så åker de ut med avföringen och kan inte stanna kvar. Men det är därför mm. som man äter sådana här probiotika, mjölksyrabakterier mm. dagligen eller under lång tid. Medan de här bakterierna, de stannar kvar. Mm -hmm. Så även om man bör äta de här, vi rekommenderar en kur på minst tre månader mm. för att få full effekt. Men de slår sig ner och gör nytta sen. Så det här är ingenting man behöver äta hela livet om man Nej. inte vill. Och de ökar mängden utav de goda bakterierna mm. i din tarm med 30 gånger. Så att äter mm. du en miljard bakterier så kommer det öka de andra bakterierna mm. 30 gånger. Men framförallt så styr de upp miljön mm. så att det blir bra. och Det visar sig vara väldigt effektivt vid många tillstånd. Va? så att det, här är, det här är probiotika 2.0 skulle jag säga. Det är framtidens mm. probiotika redan idag. Mm. för Det är inte så vanligt med sporformade bakterier. Nej. Men Man har forskat på det länge så det är inte nytt. Man har, man har känt till det sedan lång tid, från 60-talet tror jag. Mm. Men det är inte så vanligt som kosttillskott. Men det finns och vi är väldigt glada att vi har de här nu. Vi har, det, har tagit oss, det, var, det är drygt två år sedan vi började titta på de här och kommunicera med det här företaget i USA mm, ja, som klar. vi köper de här ifrån. Mm. Så det är en fantastisk produkt. Okej, okay, så de, om man skiljer dem då från vanliga annan probiotika mm. så är de, de överlever de liksom vägen ner, mm. har inget problem med det Nej. och sen aktiverar de sig och där kan de göra nytta och fäster dessutom, koloniserar tarmen och håller Precis. ordning. Precis, mm. och är ännu effektivare än vanliga probiotika på mm. att skapa en bra miljö. Mm. Det är den bra miljön som gör att du mår bra och mm. den mindre bra miljön som gör att du inte mår bra i tarmen eller får sekundära problem i resten det, av kroppen. Men jag tänkte på om det är så att de kommer ner där i tjocktarmen och du har eh, lite onda bakterier. Mm. Kan de göra någonting åt dem också? Ja, de sätter mm. dem på plats, mm. tränger undan dem. Mm. Alltså, vi har ju alltid bakterier som, alltså många bakterier är goda men det är också ett balansproblem. Mm. En bakterie som är väldigt vanlig heter E. coli. Mm. Det finns lite olika underarter av den. Men får vi för mycket E. coli så kan vi få problem av det också. Va? Till exempel urinvägsinfektion mm. orsakas framförallt till 85 utav den här E. coli-bakterien. Mm. Så genom att få ner halten utav bakterier som ska finnas där men mm. inte för mycket, mm. så återskapar en balans. Va? Mm. Sen finns det bakterier som kanske inte alls är gynnsamma. Men det är okej okay om det är väldigt väldigt lite. Jag menar, det mm. kanske finns hundra stycken eller säg, tusen stycken av den. Det är okej. Okay. Mm. Då kan de try trycka undan dem va? genom att de tar platsen mm. för dem men också för att de bildar antibakteriella ämnen. Vi har till exempel Bacillus eh, jag tror det är Bacillus subtilis. eller någon, ja, jag tror det. någon, mm. Den bildar tolv olika antibakteriella ämnen mm. som är antibakteriella mot sjukdomsframkallande bakterier. Mm. Men som inte straffar de goda bakterierna. Nej. Så det är på det sättet är de unika. Att de hjälper de goda bakterierna mm. att trivas och de motverkar de sjukdomsframkallande bakterierna. På det här sättet så rättar de till problemen. Mm. Så Det är helt fantastiskt. Och därför har man sett i, i studier och även av erfarenheter fantastiska resultat på alla möjliga typer av problem. Mm. Och Vem liksom ska ta de här? Vem behöver ta sporbiotika? Ja, vem behöver ta Jag menar, Det här är bakterier som, alltså sporformade bakterier är en del av vår normala miljö. Mm. De finns i marken. Mm. Och vi har sedan miljontals år haft dem i vår tarmflora. Mm. Så det är inget konstigt med det. Nej. Och När ett barn kryper omkring när det är så här spädbarn och då äter den lite jord så får den ju i sig lite jordbakterier. Alla okay. jordbakterier. De finns i jord alltså? Ja, de ja. finns i jorden, de finns i vattnet, de mm. finns lite överallt i luften. Mm. Så. Men det är inte så att alla bakterier som finns i marken är sporformade bakterier. Utan det är väldigt få grupper av bakterier som är spårformad. Det är framförallt släktet Bacillus. Mm. Men det finns även där. Då. Så Det är på så sätt som barn får det här oftast. Så att alla behöver dem, men eftersom vi har styrt om livsstilen med mycket stress och sämre kost så tappar vi det här. Mm. Så jag skulle säga, jag tycker att alla skulle åtminstone ta någon kur av det här. Säg mm. inte att du ska äta det här resten av livet, Nej. men kan ju vara, prova att äta det här under en kur, säg en par till tre månader och se vad som händer. Mm. Har man problem antingen i tarmen, ja, mm. då är det definitivt att rekommendera. Mm. Har man någon typ av kronisk sjukdom, och det kan vara vad som helst från övervikt, diabetes, Parkinson, MS, mm. vad som helst, depression, demens, då visar studier att den här typen av bakterierna har effekt. Mm. Så Då kan det vara Oj. värt att prova det. Mm. Och vanliga liksom, vanlig probiotika, de som inte är sporformade, mm. ska man liksom strunta i dem då? Eller är det hur... Ja, alltså, de är också bra men de här mm. är vassare. Jag skulle säga att mm. Om man går på en kur med de här sporformade bakterierna då behöver man inte äta vanliga bakterier under den tiden. Just det. det är inte farligt på något sätt. Det kan vara ett tillskott som är bra, men det mm. känns lite onödigt för att det kostar ju pengar. Precis. Onödigt mm. att liksom lägga kaka på kaka. Mm. Sen När man har tagit de här sporbakterierna kanske tre månader, som vi rekommenderar, då kan man ju fortsätta med vanliga mjölksyrabakterier. Om man så känner för det. Hålla tarmen i schack. Ja, så men att säga. Precis. Mm. Innan vi avrundar, Bertil, då, vad är ditt bästa hälsotips just nu? Ja, mitt bästa hälsotips just nu det är samma som alltid, det vill säga ta hand om din stress, ät riktig mat. Det har jag sagt flera gånger. Va? Riktig mat är mat med, utan innehållsförteckning så mycket som möjligt. Inte raffinerad, inte processad. Det, det är liksom bara så. Det måste man låta bli om man vill leva ett långt och friskt liv. <här> ät i lugn och ro. Tugga ordentligt och ät inte så ofta. och mm. Undvik mellanmål. För att Vi som programmerar till att vi måste ha mat hela tiden. Ungefär som att annars tappar energi. Vi är inte gjorda för att äta många gånger om dagen. Mm. Jag rekommenderar att man äter högst tre gånger om dagen, okay. inklusive mellanmål. Mm. Om man har svag matsmältning, glöm inte bort att ta hjälp av saltsyra och, och matsmältningsenzymer. Mm. För det startar oftast där. Mm. Så det är mm. de tips jag har. Ja, men tack snälla för det. Tack så mycket för att du har lyssnat på Hälsa kommer inifrån. och Skriv mer än gärna till oss på Instagram eller Facebook där vi heter Holistic Sweden. Om du har några tankar eller funderingar kring dagens avsnitt så ska vi se till att besvara dem. Har du önskemål på teman du vill att vi pratar om i podden framåt så är du varmt välkommen att skicka in dina förslag. Och på holistic.se hittar du inte bara våra kosttillskott utan du kan även under fliken Holistics värld inspireras av artiklar i vårt magasin. Och där hittar du även mer information om hur du anmäler dig till våra kostnadsfria utbildningar. Med det sagt Bertil, så tackar vi så mycket för oss. Ja, tack. Det var trevligt. Det var jättetrevligt. Hej då. Hej då. Det här programmet görs på Beppo. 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 <laughs>